Välkomna till det här seminariet och den här diskussionen på Globala torget. Vi som arrangerar, vi heter JIPF, judar för israelisk-palestinsk fred. Och idag ska vi prata om den nya regeringen och den nya regeringspolitiken som vi kan förvänta oss i Israel. Tillsammans med Anders Karlberg som är författare och före detta ordförande i judiska församlingen i Göteborg. Och Isabel Schierenbeck som är professor i statsvetenskap vid institutionen för globala studier i Göteborg och också har skrivit om Israel. Vi har ju en ny regering, Isabel, och den är efter ett antal val. Är det någonting som förvånar dig i den nya regeringen, den nya sammansättningen, att det blev en regering? Den har suttit i 100 dagar nu. Ja, alltså det förvånar att fick ihop en regering såklart, för att det israeliska politiska landskapet är splittrat, men det tyder ju på att det fanns en otrolig trötthet på Benjamin Netanyahu och hans regeringar under de senaste 12 åren, så att man fick ihop den här breda regeringen. Och det som är utmärkande för den och unikt i en israelisk kontext är ju att de här 8 partierna spänner från Vänsterpartiet Meretz ut till Bosättarparti. Men också framförallt skulle jag peka på 2 saker. Det ena är att vi har inga ultraortodoxa partier i regeringskoalitionen. Och det är ovanligt. Det är väldigt ovanligt. Alltså, i stort sett, inte helt, men i stort sett sen 48 framåt så har man haft någon typ av ultraortodoxt eller religiöst parti i regeringskoalitionen. Och den andra saken som är helt unik och som jag tror faktiskt kan komma att förändra den israeliska politiken framåt för alltid, det är att vi har ett israeliskt arabiskt parti, det islamistiska arabiska partiet, som en del av regeringskoalitionen. Och det innebär ju att det inte kommer att vara möjligt längre att använda de här argumenten att man kan inte inkludera ett israeliskt arabiskt parti i regeringen för att, och så, för så har det ju låtit. Utan nu har man öppnat upp för det och nu sitter det där och är en del av den här koalitionen då. Men det finns ju flera israeliska arabiska partier i parlamentet, och vilket är det som sitter i regeringskoalitionen eller som utgör grund för den här regeringen? Det är inte det man skulle tro, kanske. Nej, det är ju det lilla som har separerat ut sig själv från den andra det större israeliska arabiska partiet, koalitionen då. Och det är ett islamistiskt parti som har sin väljarbas framförallt i Negevöknen i södra Israel bland beduinbefolkningen då. Så att det är ett väldigt specifikt israeliskt arabiskt parti också. Ja. En regering, Anders, som spänner från vänster till ett islamistiskt parti, hade du kunnat förvänta dig någonting sådant? Nej, det tror jag inte att man har kunnat förvänta sig. Men det är klart att när man teoretiskt ritade på de olika tänkbara koalitionerna så fanns det med som ett alternativ och kanske som ett nödvändigt alternativ för att klara den här maktöverlämningen. Så att så sett har det ju gått enligt plan för de som vill att Bibi Netanyahu ska lämna. Men faktum är ju att Bibi Netanyahu är ju fortfarande aktiv i försöken att återta makten och är ju inte alls på något sätt borträknad i den här framtida israeliska politiken. Men ser du det här som en om du skulle försöka beskriva den här regeringen i de här vanliga höger-vänster-termer, kan man det? Går du säga vad det är? Nej, det tycker jag inte att man kan göra, men det är ju en regering som har en helt annan stil än den gamla regeringen. Det är ju en helt annan, ska jag säga, mer vanlig eller normal stil i att både umgås med landet i stort och med varandra också och med väljarna och med massmedia. Alltså en om man uttrycker sig så, civiliserad stil som gör det mycket lättare att liksom umgås också med omvärlden. Man har ju sett hur Bennett har mottagits till exempel i Vita huset på ett helt annat sätt än vad Netanyahu gjorde när Biden hade tillträtt precis. Då var han ju inte välkommen, kan man säga. Nej, men hade Trump suttit kvar så kanske det... Då hade de umgåtts mycket säkert. Ja, men med den gamla... Jag tänker att det är precis som du, Anders, är inne på, tror jag, jätteviktigt att poängtera att retoriken ser annorlunda ut nu och att det är ett helt annat politiskt samtal och att den här ökade, den här extrema polariseringen som vi såg i Israel under Netanyahus senaste år liksom vid makten, att alla på något sätt har tagit ansvar för att försöka
plocka bort den och lyfta in. Och de kallar sig också liksom en förändringsregering. Liksom. Ja, absolut. Så att det är ju ett gemensamt nytt sätt att tala med varandra. Ja, det offentliga samtalet har ändrat sig och de här oförsonliga krafterna som har varit verksamma på sociala medier har väl på det sättet trängts tillbaks, fast på intet sätt helt och hållet. Nej. Absolut inte. Det har man ju sett till exempelvis i fotbollsmatcher på sistone. Det är också intressant tycker jag att några av de som var mest pådrivande i den här vulgariseringen och oförsonligheten i debatten sitter ju faktiskt med i den här regeringen, som den här Ayelet Shaker till exempel. Hon har ju legat bakom väldigt många hetskampanjer själv på nätet mot politiska motståndare. Ja. Men blev ju också utsatt nu när hon valde att gå in. Och de har ju också fått uppleva detta, både Bennett och Ayelet Shaker, vad det innebär. För att de blev oerhört utsatta av deras familjer nu och på något sätt kunde de kanske också då helt plötsligt få känna hur det var. Få syn på det från ett annat perspektiv. Men man kan väl säga att den här regeringen är ju full av interna spänningar. Mm. Så att varje dag på det sättet är lite grann av ett äventyr. De har suttit i 100 dagar nu. Ja, och så att, den arabiska medverkan i regeringen är ju, som du säger, det är ju historiskt och ett väldigt potentiellt sett ett väldigt stort steg framåt, men det gäller ju att leverera också, och fortfarande är det ju så att exempelvis kriminaliteten i den arabiska delen av samhället är ju liksom hårresande, med 100 döda araber i olika kriminella händelser de här redan så här långt på året, och då är det en befolkning som ju är, ja, vad är det nu, 2 miljoner kanske? 2 miljoner i fem veckor. Men vad håller du kvar där, det som Isabel tog upp inledningsvis, är att det är en stor förändring i sammansättningen av regeringsunderlaget genom att de religiösa eller de ultrareligiösa partierna inte är med för första gången. Ser du, eller och ser ni bägge två, någon sorts, vad tror ni kommer att leda det till? Alltså, vi har ju sett en utveckling i Israel som under lång tid har gått mot en allt mer religiöst färgad, kan man säga, nationalism. Bryter man det nu? Man kan väl säga att det började med att, var det Lieberman som började med att, som också är, som är en högerpolitiker, men som börjar med att den religiösa dimensionen av att sitta i samma regering som Netanyahu blev för mycket för honom. Är det ett brott? Om du tittar på mig, så jag tycker nog inte att det är man ska dra allt för stora växlar på det. De här ultraortodoxa partierna av det traditionella slaget är inte med, men Bennett själv är ju en nationalreligiös person, alltså nationalistisk och ortodox religiös person, och representerar ju de religiösa bosättarna i väldigt stor utsträckning. Så att, jag vet inte om man kan säga att frågan är borta från dagen. Nej, men det jag möjligtvis tänker på, det är ju att vissa frågor som handlar om kosher-rättigheter, alltså giftermål, skilsmässor, som rabbinatet har haft full kontroll över, där ser man ju, nu ser man ju att de är värnplikten, men de är ju, när det gäller det här med kosher nu, så har det ju uppstått en debatt nu om att man vill privatisera privata företag som ger certifikaten kring liksom restauranger och så här när det gäller kosher. Och det är ju något, det är ju liksom, man kan tycka det är en liten sak, men det är väldigt stort i den israeliska kontexten att man faktiskt är inne och försöker plocka bort en sån typisk fråga som alltid historiskt har legat på rabbinatet. Så att jag skulle kunna tänka mig att inom det området att man lite kan förena sina koalitioner om att man vill försöka plocka bort makten lite från just de ultraortodoxa och rabbinaten i några av de frågorna. Och det skulle ju vara steg mot ett lite mer sekulärt samhälle i Israel då? Ja, eller lite mer en lite mindre separation mellan stat och religion möjligtvis lite. Just det. Sen var ju den gamla regeringen, den var ju enormt mycket på koalitionskurs då med konservativa och reformärta religiösa krafter i USA. Och det kanske nu har tonats ner. De hade ju liksom väldigt, väldigt starka konflikter. Men det kan ju tänkas minska nu. Man brukar ju säga om att val väldigt sällan vins med internationella frågor eller utrikespolitiska frågor. Så verkar det ju vara i Israel också. Och då undrar jag, Anders, hur du ser på, du var inne på det lite grann alldeles nyss, på den möjliga effekten när det gäller en fredsprocess, som vi brukar säga, eller någon typ av förändring i förhandlingsläget med palestinierna, som ett resultat av den här regeringen, som ju då å ena sidan är lite mera
förhandlingsbenägen och andra sidan ganska så nationalkonservativ. Ja. Nej, men jag tycker att det som har skett hittills det är väl att man har gett Bennett ett förtroende från Vita huset att leda den här regeringen, och man vill ju gärna att han ska sitta kvar i regeringsställning såklart. Så att man har ju inte pressat på när det gäller förhandlingar, även om man har gjort ett antal markeringar, men man har inte pressat på. Så att och man spekulerar väl också i att Bennett har ju sin liksom agenda när det gäller ett framtida Israel och hur det ska se ut. Och det är ju inte tvåstatslösning vi pratar om då. Det som jag tycker är väldigt intressant här, som man säger vänstersionist, det är ju vad händer med vänsterpartierna i Israel som sitter med i den här regeringen. De har ju i mina ögon i alla fall varit oerhört återhållna, och igen beroende på den här regeringen som man så gärna vill ska sitta kvar då. Ja, jag tror ju att den här regeringen bygger på att man inte rör i den frågan. Så att jag tror att, och även från, att man inte rör i. Jag tror att det, när det gäller Israel-Palestina-konflikten och förhandlingar, att få till stånd någon typ av förhandlingar med den palestinska parten, så tror jag att det inte kommer att vara prioriterat i den här regeringen, av den anledningen att det är den typen av frågor som kommer att kunna spräcka regeringen. Då tror jag det är helt annorlunda frågor som handlar om drus och beduin och palestinier och som israeliska medborgare, alltså de israeliska araberna som jag ibland kallar dem. Alltså där är den här, det är israeliska medborgare och där kan man liksom kanske flytta fram positionerna, men jag tror inte. Och jag tror även när det gäller Biden, det står inte högt upp på deras agenda heller. Det är möjligtvis att det finns en falang inom demokraterna som kommer att driva på, men den är ganska marginaliserad ändå. Så att jag tror att vi inte kommer att se mycket utveckling i den frågan. Nej, jag håller helt med dig där. Alltså, den viktiga arabfrågan, om man uttrycker sig så, det är ju inom Israels gränser, det är de arabiska medborgarna i Israel. Hur kan deras situation förbättras så att partiet United Arab Statement, som då gick in i regeringen, belönas för det steget de tog? Det är ju den, som jag ser det, kanske helt avgörande frågan för den här regeringen. Och hur skulle man kunna belöna dem då så att de skulle fortsätta och vilja stödja regeringen? För det är väl det handlar om. Det är någon sorts passivt ja, stöd. Ja, men det finns ju väldigt många sätt med statsbudgeten att belöna en sektor i samhället. Det är ju genom polisiära insatser för att komma till rätta med kriminaliteten. Det är ju skyhög ungdomsarbetslöshet i den här gruppen. Det är investeringar i skolor, hälsovård, bostadsområden. De har ju haft en otroligt återhållen inställning till deras utbyggnader av bostadsområden och infrastruktur. Så att det finns ju en väldigt lång lista där man kan förbättra förhållandena. Och just för beduinbefolkningen också, där det finns hela diskussionen kring skillnaden mellan olika beduinsamhällen, byar och städer och så vidare. Där det hela tiden har pågått att man där. Där först ju redan förhandlingar nu, där liksom, Ram, då, det här israeliska arabiska partiet, ligger på för att få att man erkänner vissa av de här samhällena som byar och att det blir legitimt, liksom, att de inte behöver riskera att bli bortflyttade eller förlora sin mark och så vidare. Finns det någon regeringsförklaring som är tillgänglig eller som ni har sett som talar om vilka frågor som man har bestämt sig för att inte röra? Ni säger att när det gäller förhandlingar, fredsförhandlingar eller verkliga förhandlingar med palestinierna, så är det en fråga som man inte kommer att ta i, för då skulle koalitionen splittra. Är det så man har konstruerat den här koalitionen? Man har sagt att vissa frågor bryr vi oss inte om. Jag tror att premiärministern Bennett har ju sagt något sådant, att han kommer inte att expandera i de ockuperade områdena. Man kommer inte heller att avveckla en enda bosättning. Alltså han fryser det. Är det så det man ska förstå den här? Finns det skrivet? Kan man läsa vad man har bestämt sig för att inte röra på under de kommande åren? Nej. Jag har inte sett någonting. Men, kanske inte finns. Jag bara, man får utläsa sånt, tror jag, ur olika dels beslut men också tal av olika slag. Ja. Även Lapid har ju, alltså både Lapid som är den som ska ta över efter 2 år då. Och som nu är utrikesminister. Ja, båda de två har ju varit tydliga med detta, och det framhålls ju också ofta i debatter i Israel att de som representerar vänstern kan säga så här, ja men vi är medvetna om alla uppoffringar som högerpartierna har fått göra, och högern säger ju vi är medvetna om alla uppoffringar som vänster. Så det verkar vara att man
på något sätt använder sig av den här retoriken och upprepar den också så att israeler ska förstå att förvänta ingenting stort eller ingenting avgörande av den här regeringen, utan vi ska satsa på sjukvård, vi ska satsa på utbildning. Det är oftast de frågorna som kommer upp då liksom, och boendesituationen. Till men du pratar utbildning, boende bland judiska israeler också? Ja. Eller både och? Nej, både och. Både och. För det ju... Anders pratar om är ju det här stora paketet som man har avsatt i budgeten då, specifikt till södra Israel. Då. Men det är väl också så att i den judiska delen av Israel så har också klassklyftorna ökat enormt mycket under de senaste decennierna. Så att man har ju ett väldigt stort sån här eftersläpande socialt program man skulle kunna... Ett av de mest ojämlika samhällena idag. Ja, så har det blivit. Av OECD-länderna. Ja, precis. Vi tror ju inte att utrikespolitiken kommer att påverkas av det här, eller jag vet inte vad man ska kalla förhandlingar med palestinier, utrikespolitik. Men en annan sak som inte heller verkade ha påverkat valutgången, det var ju de här genombrotten som Netanyahu-regimen hade när det gäller regionen. Mm. Alltså de överenskommelser som kom, de erkännande som Israel fick utav ett antal arabstater. Inte det konstigt, Anders, att det inte skulle slå hårdare? För det är ju också ett genombrott. Du menar väljarstöd och annat? För ja, Netanyahu. Jag tänker att man skulle kunna... För min bild är ju ändå att man profiterar så att säga på de avtalen nu, och man vill ju gå vidare med dem. Den nuvarande regeringen. Regeringen, så att det är ju ingenting man vill backa på. Nej. Tvärtom, utan... Men det var en väldigt stor förändring. Ja. Det var ju någonting som Netanyahu lyckades åstadkomma, kanske med hjälp av Trump. Att få. Det är ju ändå ett genombrott sedan 1948. För första gången har man etablerat diplomatiska förbindelser med ett antal. Är det fyra arabstater nu? Va? Eller är det kanske fem? Fyra. Ja, det är Sudan också, så det blir fyra då. Så att, och det är ju stort. Men det verkar inte ha påverkat valutgången, menar jag. Eller tänker ni att det gjorde det? Det var därför som Netanyahu var tvungen att gå. Mitt intryck är inte att det var framträdande, så att säga. Nej. Nej. Jag tror att det som fällde Netanyahu, det är han själv. Att han gjorde sig ovän med inte bara Lieberman, utan en rad av de ledande politikerna på högerkanten. För de partier som han alltid haft allianspartier med, eller koalitionsregeringar med. Och i kombination med de här korruptionsanklagelserna, de här tre fallen som där det är det, vi vet att det finns otroligt mycket bevis, band och dokument och så vidare, så att jag tror att han fällde sig själv, så att säga. Men uppfattar du att det var på den personliga nivån eller var det politik som han, där han liksom gjorde sig av med sina allianspartner? Snarare, väldigt mycket personligt också. Alltså det vittnar ju många av de här rösterna, om man intervjuer som finns nu och som personer, inte bara Lieberman utan andra på högerkanten som upplever att de verkligen har blivit lurade och är kränkta eller dåligt behandlade liksom, när de har då suttit i koalitionsregeringar och samarbetat med honom. Jag tror att det i kombination med att sen vänstern och centern hela tiden har försökt få bort honom gjorde att han inte kunde, att han inte fick sitta kvar. Just för att det visar också de här dagarna innan koalitionsregeringen presenterades, visade ju också på de här oerhört liksom förhandlingarna som liksom verkligen var, det handlade ju om en person i stort sett liksom. Så att, ja, men det är visst det är en majoritet med 61 mot 59, så det är ju verkligen ingen stabil grund. Nej. Om det ska, ett enda parti ändrar sig så är det kört för den här koalitionen. Ja, och en spekulation som jag läste om häromdagen, det är att Gantz, som väl nu är försvarsminister, som ju var den allianspartner som Netanyahu hade tidigare, som nu är med i den här koalitionen, att han skulle vara en person. Han har nu ett litet parti som är 6 eller 7 mandat, tror jag. Men det räcker ju absolut för om han ändrar sig. Att han skulle kunna vara en person som återigen skulle kunna tänka sig att gå in i någon sorts förhandling med Netanyahu. Det tror inte Isabel, tror inte. Nej, på det. Det tror jag. Nu har han bränt den bron. Nej, men jag tror det är ju ett typiskt exempel. Ja. Och också hur Gantz parti som föll som en sten. Liksom. Det var ju väldigt stort i förra valet. Ja. Och det är ju jag tror att det var faktiskt verkligen en bidragande anledning till att ingen ville sätta sig en koalitionsförhandling med honom igen. Att det var så flagrant och så tydligt. Liksom. Ja. Att han också var varnad innan. Jag vet inte vad du säger, men... liksom hela den historien var ju... Absolut. Det är säkert så. De gick väl från 30 mandat ner till de här 5 ungefär. Så att, ja, det är verkligen. Men de har ju också en sån här raketparti. De har kommit från ingenting. Och
och så ungefär som Lapids parti. Ja, men så är det ofta. Så är det Israel. Så är det ofta israelisk politik. Mm. Så det gäller att passa på under den lilla öppning man får. Får jag fråga en sak, Anders, om det här med de här anklagelsen om korruption som Netanyahu har hållit på med det är ganska så många år nu. Och som, om det nu fortsätter, kommer, vilket det verkar som att det kanske kommer. Är det allvarliga korruptionsfrågor? Vad handlar det om? Har han försnillat miljarder? Är halva budgeten borta? Eller är det ganska små saker? Nej, det är ju inga små saker. Det är ju väldigt betydande saker. Det är ju tre fall är det väl som då ska upp i domstol. Och det är ju liksom inte detaljer utan en flagrant ekonomisk brottslighet vi pratar om. Så att det är ju i mina ögon i alla fall väldigt märkligt att åtalet har dröjt så enormt länge. Och han försökte ju under många tillfällen här de senaste åren att just via återkommande nyval behålla sin immunitet och sitta kvar i förarsätet så att han skulle slippa en rättegång. Men nu föll det då i den här sista omgången här. Ja. Så att, men det är ju långt ifrån givet vad jag förstår att han kommer att bli fälld i en rättegång, även om mycket talar för det just när det gäller innehållet i anklagelserna. Ja. Det är tre olika parallella processer kan man väl säga. Ja, just det. De körs inte samtidigt, utan jag fattar det så att man kör en i taget, eller om man nu kommer igång med det. Mm. Nej, men det pågår ju. Det pågår, ja. Och straffet kan bli fängelse. Ja, absolut. Ja, det kan det bli. Ja, det har vi ju sett tidigare. Olmert fick ju en tidigare premiärminister, har ju suttit, presidenten har ju suttit, så att jag menar det. Men jag tänker att jag tycker inte det ska tas ut ur sin kontext, utan det står också mycket för de här 12 åren. Det handlade ju också väldigt mycket, och där var ju Bennets parti också en del av det, var ju den här nedmonteringen av demokratiska institutioner, det demokratiska samtalet, massmedia, man gick på NGOs, alltså civilsamhället som arbetade, olika rörelser som arbetade, högsta domstolen, med rörelser som arbetade för gemensamma judisk-palestinska initiativ och sådär. Liksom. Så att det är ju en del av hela det sättet som han allt mer genom åren kommer att bedriva sin politik på. Så att det, och det är ju, om det är något som man ändå kan se som något hoppfullt just nu, inrikespolitiskt israeliskt, så tycker jag just det att den här koalitionsregeringen med 8 partier har satt ner foten i en reaktion mot det. Och sen den andra grejen då också, att man just har tagit med det här israeliska arabiska partiet och att på något sätt tillsammans med de här motsättningarna vi såg i maj i de här olika mixade städerna och så vidare, där det var konfrontationer mellan judar och palestinier, israeliska palestinier, att man också på något sätt har fått syn på detta. Och jag tror faktiskt att det blir svårt att blunda för detta under de kommande åren. Och jag vet själv, mina israeliska kollegor och vänner, om det är något som jag tycker har chockerat dem, förvånat dem under de senaste åren, så var det detta. Det liksom att man verkligen förstod på allvar vad det innebär att vara israelisk palestinier inne i Israel. Liksom. I kombination med covid kanske. För samtidigt under covid så var det mycket nyheter kring att palestinska läkare jobbar dygnet runt. Och det var väldigt mycket diskussioner kring detta. Vi hjälps åt med covid, vi tillsammans i covid och så vidare. Och sen kom det här. Och jag tror det har rört om lite i det israeliska samhället. Och så kommer den här regeringen då. Jag hoppas att det är så som du beskriver, att man har vänt på utvecklingen där. Men jag tycker fortfarande att man läser om, tar del av rapporter som visar att den här synen på personer som ifrågasätter behandlingen av araber exempelvis, att den finns kvar. Man läser om det i samband med påtryckningar mot NGO:er eller mot samhällskunskapslärare eller mot universitetslärare, och att den har liksom satt sig i vissa typer av statsapparat, kan man tänka sig. Jag tycker inte att man upplever att nej, men man har gått ut med en helt nya direktiv, att nu ska ni uppträda, nu ska ni uppmuntra diskussion och ifrågasättande, utan
Och sen har vi ju också situationen med försvarsmakten, den israeliska militären, som fortsatt är väldigt, väldigt hård för och får man väl säga då liksom orättvis, om man säger så, som också i vad man kan förvänta sig av en ockupationsmakt, orättvis och orättfärdig i behandlingen av Palestina. Så att allt det där finns ju kvar samtidigt och kräver något mycket mer grundläggande arbete. Mm. Möjligen har det påbörjats med det här, men det är så många om och men i och med att regeringen är så svag, så att vi vet inte var det kan landa. Nej. Liksom. Vi har ju 100 dagar bara, men om du skulle göra en prognos, kommer den här regeringen att kunna sitta sin period ut? Kommer man att se det här bytet mellan på premiärministerposten som de har förhandlat om? Vad tror du? Jag hoppas verkligen det, för att jag menar att en återgång till Netanyahu skulle ju vara lika förödande som om Trump kom tillbaka till makten. Alltså det är liksom ett mycket, mycket mörkt scenario för Israel. Mm. Isabel, det kommer bli sista ordet idag. Ja, nej, men jag tror att inget parti tjänar på att inte byta. Och därför tror jag att de kommer att byta om efter 2 år, för att det är för vanskligt för... Inget parti i koalitionen kommer att känna på att det brakar ut. Varken Lapids parti eller Bennets parti kommer att gynnas av det, och därför kommer de att se till att det sker ett byte. I kombination med att så länge tror jag också att så länge Netanyahu finns kvar i de politiska kulisserna, eller liksom i politiken, så kommer liksom det hela tiden att finnas. Han kommer att vara det på något sätt som håller samman koalitionen. Ja, han är ett... för att det är det som förenar dem mest. Det är att de inte vill ha tillbaka honom till makten. Just det. Han är det som kittet som håller ihop motståndarna. Så länge de har gemensam fiende. Och det gäller ju en majoritet av befolkningen också, att man inte vill ha tillbaka. Man vet, just det. Ja, därmed är vår tid ute. Tack så mycket, Isabel. Tack så mycket, Anders. Tack så mycket till publiken. Tack.